kavim atmaya bu bir dur. Pedofant diye lama doğanırında. Dünyada kapama soruya büyüdü. Onu haldır elbetiyorsun subscriberselerini. Tale tut ve fidget spinners. Arbette yudanay. Evet peki. Düşte ve lak yapa foyret var iday. Dolunlu simin akıda son bir vare gay. Dün rekorda nasıl tüleşit. Sonra I can meet. Jag har fått nog med 200 subscribers bara på grund av dig. Jag älskar dig, du måste bara vita. Ups, jag må visst cheata. Du är med över, lilla Olo Masala. Allt är det. Jag ska köpa en campingbil. Och så drar vi till stället där du har campingplats näst till. Yeah, vi drar till Lövvik. Och köper i då slaget. Vi spelar Fortnite, det är kul. Vi spelar mera och mera och väl. Vi spelar samman på Lashrooms, det är bra. Det är nog alla vill ha. Den är rappen går för långt, jag vet ju det. Lamborghini köpte jag för 3 miljoner. Hvis du ikke spiller Flappybird, så bryr jeg mig ikke. Hvis du visste, har jeg samme PC som dig. Jeg er lik, altså, jeg er helt sær. Jeg har faktisk fått mange fine julegaver. Extreme Soul Challenge. Du er bare bare vær, min bror. Nej, nej, nej. Du er bare min kjæreste, for da. Du kjenner vel, Victor 2. Hun er ikke kjæreste min, nej, det er jo ikke noe. Vi går på Air Anna hver dag. Spiser frisk chips med alle som har et godt behag. Hvis du ikke liker Roblox,